På Mitt HSB hittar du allt som rör ditt boende, oavsett om du är hyresgäst eller bor i en bostadsrättsförening. Här får du koll på dina avier och när de ska vara betalda, och du kan göra felanmälningar när något inte fungerar i din bostad. På Mitt HSB hittar du grundläggande information om din bostad och dina avtal. Om du som boende också är HSB-medlem har du tillgång till många uppskattade erbjudanden på till exempel hotell, färg och tapeter, vitvaror, inredning och mycket mer. Rabattkoderna och ditt medlemsbevis hittar du på Mitt HSB. Och du, glöm inte att uppdatera din e-postadress och boka i notiser under mina uppgifter, så får du aviseringar via mail när det är något som rör dig och ditt boende. Logga in på Mitt HSB på hsb.se.